Det här är bara en daily reminder att Frankrike är faktiskt inne i England för en gångs skull. Och samtidigt inne i det tysk-romerska riket. Bohemia är mycket större, Polen inte med i Litauen. Och Ryssland är den största jävla blobben ni skulle kunna ha tänkt er. Och allting är precis när vi väljer att köra som Sverige. Ja, det är väl trasans fantastiska otur. Men jag säger det så vanligt. Man måste ju ha lite uppförsbacke. Du måste ta i lite grann när du ska kämpa. Du ska liksom, du ska bara gå och cykla och köpa ett paket mjölk. Och så ska du bli kidnappad och jobba i ett slavläger i Afghanistan och utveckla en medicinkur och samtidigt öppna dimension till en annan, ja, dimension, portal till en annan dimension och kämpa mot alla hemska robotar och äntligen lyckas vinna den heliga ringen för att ge efter dig med den tredje dimensionens prinsessa. Och folk brukar bara säga att pappa gick och hämtade mjölk och så lämnade mig, men nej, det är mycket mer avancerat så. I'm sure of it. Så det betyder alltså, vi måste dänga ner dansken och norsken så du skriker om det och gå in och bli kejsare, för det enda sättet vi kan göra skillnad. Det förbannade problemet är ju, utöver att Frankrike är in i England, mycket bra, dänga ner den förbannade engelsmannen, vilket till och med vi kanske skulle försöka smyga in en chans att plocka Skottland. Det är att vi kommer inte riktigt kunna bli kejsare på grund av att vi har den här jäveln som har ett otroligt intresse av att förgöra allting som existerar inom vårt intresseram. Och Polen vet inte fan vad de gör överhuvudtaget, för att vara helt ärlig. Och Ryssland är fortfarande min granne, och jag kommer ju inte kunna göra någonting utan att Ryssland kommer vända ett öga mot mig. Och det är därför vi behöver bli kejsare. Så vi ligger förbannat intressant till. Det viktigaste är ju egentligen nu att vi är med i deras förbannade krig och att allting går i helvete. Ni tänker, men tror jag sen, vad hände med graphical modet? Varför är det inte så frän karta? Jo, det blir nämligen en update här, så vilket jag vet så kommer det krascha om jag klickar start nu. Kaboom, när jag exploderar, nu ligger jag död här någonstans, helt underbart. Ja fan, har ju ritat fel på Värmland. Alltså ritar de om Värmland vid ett annat tillfälle. Hur går det egentligen med våran ekonomi? Vi har ju ingen military advisor, det är kanske därför vi inte har igång armén för huvudtaget. Vi har ju faktiskt börjat renovera upp här lite, så vi ligger ju bara efter i Diplo. Sen att vi måste vänta på den här jävla institution nu då, colonialism. Och danska kommer vara den som de kommer över. Det kan ju vara ett mindre bekymmer. Det är ju hela anledningen varför Janker skulle kunna ta oss in där. Men printing press ska vi fan vara först på. För vi är ett religiöst land och vi är nästan böt varenda jävla religion vi har i landet. Och så skiter vi fullständigt i tysken, och vad mer kan vi be om? Vilket vi bryr oss, så det är jättebra att de sitter och mördar och fördärver i Danmark. Ja, det är ju bra att de har ihjäl sig själva, och slipper vi göra det. De inser alltså hur partitiska de är. Vi har en full man på oss för vi skulle kunna söka konflikter. Hur många soldater har Mr. Rusk egentligen? Ja, de har en 24-armé. Oh god, det har han inte. De har för många soldater med andra ord. De har 45 skulle vi kunna säga, avrundat snabbt. Vilket jag inte kommer kunna döda med min enstaka armé. Norge, kan jag få invadera er? Vänta, jag får invadera Norge. Och dansken! You have no diplomats, Susanne. Are you sure about that? Jag menar, Danmark ligger ju i ruiner. Det här blir ett perfekt tillfälle för mig att förstöra. Ja, jävlar vad de har delat upp. Vi kan väl till och med gå ner och kolla vad fan som har hänt. Ja, det här ser ju ut att vara någonting nytt. Eller är det bara jag? Terra incognita. Det är nämligen de nya provinserna som har kommit in nu. Så antingen får vi inte se dem, eller så äger de inte. Ja, kan det vara så att det breaker spelet när de gör det här? Ja, det är helt underbart när de ska uppdatera saker med i allting. Jag trodde att även det här var, men det är... vad fan har Austria provinser där inne? Ja, det löser sig visst om det inte händer. Kan vi bara önska att det här är berg? Ja, det är det säkert. Sen vad fan det här är, vi bara löser som att det var där hela tiden. Det var bra, det där är väl för fan ett berg. Nej, det är inte. Underbart, när de ska göra update så förstör min karta. Det är precis som Hearts of Iron. Fast det märkte vi när vi spelade Sverige att det försvann ju lite provinser här och där. Och ja, fan vet jag skulle ju egentligen vilja spela som mitt hedliga Sverige där och ta över hela världen. Vi tog över majoriteten av Afrika, men det var ju pretty much allting vi gjorde. Fortsätt med den här jävla grejen nu så att vi kan söka konflikter med dansken. Vilken provins skulle vi kunna tänka oss att ha? Vi har ju redan fabricated på basically allting här på norska, va? För vi är ju i Norge, vi tar för allt annat. Men viktigt är att vi tar war goalet i Norge och... vi kan väl lika gärna sno på en här också. Vi får ju vi har det här fantastiska med den här revolten här. Vilket jag tycker är otroligt trevligt. Du dör åt danskarna! Ja, det var perfekt sagt, danska jävlar. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Vad är det här? Är ni grinig över mitt styre? Varför skulle vi göra en deal med att förlora massa soldater? Ta er jävla points, jag behöver dem inte överhuvudtaget. Damer, ska du verkligen förelämpa mig? Nu är det ju faktiskt så att jag har tänkt ner er flera gånger. Är ni verkligen i rätt position att förelämpa? Varför har ni börjat bli ockuperade? Ni har inte dragit in dansken här, va? Det värsta är att Ryssland kommer aldrig vilja hjälpa här. De har ju nyss knäckt militären i Danmark, så skulle vi kanske inviga med en liten invasion.
Varför smörjer vi ens i Bohemia? Who the fuck cares? Kom hem med dig nu så ska vi börja förbereda ifall vi kanske får ge dansken ett litet fint härligt besök. Vi vill alltså reformera allting. Inte en jävel hjälper oss, men inte en jävel hjälper Danmark också. Förutom de här två områdena, och de, jag menar, vad gjorde de här sist egentligen? Det värsta är att vi måste ta ett danskt war goal, och det skiter vi fullständigt i nu, tänker jag faktiskt. Så om vi attackerar via Norge så kollar vi in Danmark så mycket bättre. Så säger vi att vi tar Arkehus här, eller i alla fall Borgehalles huttekule, huttekule, huppepule, som det även känns som. Ah, helt perfekt namn, ingen skulle ifrågasätta mig. Vi kanske borde sätta igång armén också och kanske skicka dit flottan. Jag har ju faktiskt byggt ihop ekonomin här, så det är ju ovanligt. Har vi ens korat nu? Nu får vi gärna ta och kolla det här. Ja, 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 det är ju bara att vi har det civil waret som är på gång. Vi behöver lite mer legitimacy. Nää. Shit, du, jag vill inte ha ett civil war igen. Varför sänktes legitimacy inför första början? För fan, vi har ju en bra gubbe här. Han är ju för fan just. Ja, vi hiver in lite points här då så att ni får så. Och så kommer han snå på sig den sista legitimacyn efter en liten kort stund. Everybody's happy. Vi försöker fortfarande ta tillbaka prestigen efter mindre konflikter som hände. Men vi sätter ju igång massa splendor, så då kan vi köpa den här. Jag fattar vi egentligen inte kommer behöva. Vilket jag bryr mig, skulle vi göra här att vi får lite prestige för varje provins att konvertera. Men det är lite väl sent. Institution spread hade också varit bra. Mercenaries, ja, vi insåg att den här mercenary-idén vi hade, den kommer ju inte riktigt fungera överhuvudtaget. Men one can dream, Harold. Så ställ det här borta vid Norsk-platsen här, så kan vi ta hand om det. Det bästa är att vi nog, vår flotta skulle kunna låsa ut. Ska vi skita i Norsk egentligen och bara gå in och plocka den danska provinsen? Nej, det kan vi göra vid ett senare tillfälle. Bara hiva igång den här jävla jollen nu. Blupp. Helt perfekt och laget. Danmark höll ju faktiskt på att bygga ihop en armé. Det var därför jag tänkte att vi kanske skulle smyga in där. Nya draperier! Det är inget fel på mina draperier. Vad fan är det här? Har vi någon monark vi skulle vilja mörda det här? Är det typ en son eller någonting som är helt värdelös? Nej, vad fan, de är ju kompetenta! Och det är 60 år? Ah, shit. Jag är faktiskt inte riktigt van att de är kompetenta. Men vi snor på oss en general här då. Blir han nog bra den här 40-generalen? Ah, han duger helt underbart. Bygg ihop de här skeppen. Det är väl 10% varje månad här, va? Ja, ja, 4 månader. Vågar vi verkligen vänta 4 månader? I och för sig skulle vi kunna skicka dig dit. Det är ju trevligt, Austria, att du vill ha en military access. Vi har ju Bohemia, men det är lugnt. Bohemia blir av med lite provinser. We have broken the map. Allting för ett jävligt mer. Hoppas fan ni vinner i Ryssland, för det värsta blir om de där ska börja gå in i mitt land. Jag har nämligen inte råd med det. Ja, shit, jag har ju 500 spänn. Sparade jag ihop det eller stal jag det? Öj, Danmark är i en konflikt med Hamburg samtidigt. Underbart. Kan vi kolla lite på religious mappen här? Ska vi börja måla lite här inne och sen bli färdiga med resten av Finland? Ah, ja, vi målar om de här heliga provinsen. Bara för att det ligger så pass nära 7 månader. Vi får utnyttja den här buffen att vi har så otroligt mycket conversion kost, så det skriker om det. Den här kommer troligtvis bli tagen av religious center. Hur ser det ens ut i religionen? Blir han dominant? Jo, men den är relativt dominant, förutom att Frankrike vägrar acceptera den. Jag tror faktiskt att jag aldrig varit med om att Frankrike accepterar den, vilket är ett litet bekymmer. Vad i helvete? Hur det kom dit har jag inte en aning, men det viktigaste är att Bohemia, är du kejsaren? Nej, funderar du på att bli det? Just det, du är fel religion. Oh god, måste jag dra in med den konflikten? Fast det blir en bra position att bara äta upp lite provinser, skapa lite tyskt imperium och äta lite chorizo. Vänta, chorizo, nu är det fel här. Wienerhof! Jag tänkte, vad, wienerbröd? Oh, vill vi döda legitimacyn innan vi ens har fått upp en? We can't really take that now, can we? Ta den här jävla stabilityn. Looming disaster? No, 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 no. There we go. En jävla looming disaster här. Den kommer ju stoppas så fort vi vår legitimacy åker upp. 1 nanoprocent, så det kommer inte vara ett bekymmer. Så hela flottan, åk hit, gör nötta. Danska flottan än så blir vi sämre för varje gång. Ja, just det. Fiende flottan finns. Ja, men vi står ett skepp här nu. Det var säkert därför vi skickade ut den. Så, Mr. Danski. Känner du att du kommer ha någon som hjälper dig? Värden och Burnsvik, ja, men de har nog sina egna konflikter här och de är inte särskilt starka för tillfället, så det är ganska bra för oss. Så ännu en gång ska vi befria folk från den onda tyrannien som är danska land. Någon som vill hjälpa mig, på tanke på att ni är skyldiga med det som skriker om Skottland i skuld, vad i helvete har ni hållit på med? Whatever, vi får väl vinna krigen själva som vanligt. Det är ju någon som är inne här och ockuperar. Det verkar som att Norge också har problem. Nej, men vad trevligt. Då går vi bara runt här och ockuperar allt onödigt. Och vi borde egentligen smyga in här då. Vet du vad vi gör? Jag tror fullständigt på den här invasionen. Legitimacy defended. Så vi gör så här. Vi kapar armén i hälften. Vi lämnar här för att fortsätta slå ner i Norskeland, för den här kommer vilja upp förr eller senare.
Så skickar vi ner dig här, din bandit, rakt in i källan. För att de är ingen som kan försvara. Och den här kommer ju ta hand om sundet. För att det är en nömördat här. Nu ska vi se här. Recover att vi har dålig prestige. Ja, det kommer vi göra förr eller senare. För noll ticker ju alltid emot. Så det är ju faktiskt gratis 100 administration points. Vilket vi lite low-key kan väldigt extremt behöva. Så vi bara ockuperar det. Löser som att det är bra. För så fort de tar kapital här så kommer de typ acceptera. Ja, jävla, vi suger och länge lever svensken. Och slön ner mig och allt sånt där. Mycket trevligt och hälsosamt. Stäng ner de här forten, och behöver vi inte ändå. Bara inte Litauen drar in. Det värsta är att Litauen kanske får en sån jävla knapp i huvud och börjar gå in här och börjar bråka med oss. Vad fan, räcker inte vår armé? Nej, vi behöver 1000 till. Ja, men då gör vi så att vi dödar den andra danska. Men det får vi inte göra, det ligger ett fort i vägen. Då gör vi så här att vi skickar ner ett kavalleri som hinner dit mycket snabbare. Lös situationen så fortsätter ni ockupera här uppe. Det viktigaste är att vi är irriterande för dem som inte gör någon nötta. Vi konverterar en till provins. Vad säger ni? Ska vi konvertera Värmland här också? Ja, ni får väl för fan bli protestanter så här. Vår kyrka är mycket bättre än er kyrka, lär er det. Så slipper vi mördare allt för mycket. Så, nu ramlar kapitalet här. Kan ni bara... det står en norsk här också som vill söka konflikter. Shit. Ja, det viktigaste är att vi tar källan. Det var en dansk armé som gick in där också. Vi går på igen bakåt lite här. Ifall de bestämmer sig för att gå in någonstans så tar vi hand med dem vid ett senare tillfälle. Vi tar bara över deras lilla kapital först. Inte den vägen. Du får gärna åka upp er i min provins, för det är ju bara ett större problem för norsken. För om det kan vi ta tillbaka på en halv sekund. Så länge inte vi får någon attrition så är jag nöjd. Vi gör nog till och med så att vi går verkligen ner hit. Det här fortet är igång och det lär ju protektorn, men vi får nog sätta igång Kalmar här. Vi har ju ekonomin för att driva den här jävla war-maskinen och... Egentligen att du kunde gå förbi det där är ju milt provocerande, men ja, vi får väl leva med. Bara ni fortsätter och knäcker Norge så blir det helt perfekt. Och titta, Norge är redan färdigt. Jag märkte inte knappt att jag startade. Helt jävla underbart. Vad säger ni? Har ni inte min religion? Ja, då måste ni dö. Vi tar Finland sist. Vi får se till att Åland här, att ni som är på Åland där inser att ja, det är Trasans kyrka. Vad ska vi gå igenom i Trasans kyrka? Ja, mord, terror, fördärvning. Ja, du vet allting som är den vanliga kyrkan. Vi kommer bli stönt för det här. Jävlar vad vi laddar efter den här teknologin. Och vi kan inte riktigt få det spridet hit fortare om vi inte gör den där cheese-taktiken. Ja, if we only had colonialism. Det kan vi kolla här i kapitalet. Kan det vara så att vi bara behövde lite development så skulle de bry sig? Friendly? Nej. Friendly? Nej. Friendly? Nej. Med andra ord, det hade inte gått fortare hit. Men vi äter ju upp någon enstaka provins här så det kanske sprids snabbare. Det är bara att det kommer ta en jävla tid för oss. Fan, att den är förbannad i uppförsbacken. Snart så jag börjar springa nedförsbacken. Vänta, har ni delat upp er armé? Det låter som en jävla körkad idé. Tänk om du blir attackerad av rebeller? Men vad underbart, det är så musik för mina öron. Revolt i Danmark. Och de fick stryk också. Halleluja, mamma. Ni tappar en enstaka jävla banditer. Jag vet att vi kan ju skjuta upp portar och sånt, fast det har vi redan gjort här nu. Vi använder lite points, men jag tror inte det riktigt är användbart vid just det här tillfället. Om vi bara ställer in närmare så kanske norsken... tror att vi vinner där. Let's find out. Ja, det gjorde vi. Lika många och vi är alltså bättre än lika många. Perfekt. Och det går danskar med en helt sönderslagen. Pomerania anser att jag är en opolitlig typ. Ja, det må i för sig stämma. Men det här ger mig en perfekt anledning att gå tillbaka och ta tillbaka de fina provinserna. Det värsta är att vi vill ha hela Baltikum, men vi har lite problem här för tillfället. Vi löser det säkert vid något annat tillfälle, men inte specifikt ni. Ni får inte gå upp igenom mitt land, för då kommer ni bara stjäla mina ockupationer här. På tal om det, jag tror att jag nästan att jag skulle kunna smyga in här. Hur många danska står det här? Lite mindre än vad det står den här med. Men vi väntar ihop en full armé innan vi tar. Så att nog har vi alkoholpåverkan. Men vi kan nog ta den här faktiskt så vi igen får warscoren. De lämnar perfekt. Ännu mer terror. Så det här Danmark med blodbadet i Stockholm. Kommer ni ihåg det? Nej, tror som det gör vi inte alls. Nej, det gör inte det va. Nu när jag sitter här med en armé och försöker knacka upp dörren här och säga okej. Det är inte så här att hämnden är ljuv eller något liknande va? Jag tror sånt, hämnden är förjävlig, den ska man aldrig hålla på med. Ni säger det, ja. Fuck man, I don't really wanna do that, men... vi kommer behöva administration points än mer. Och det kostar ju, ni kan ju tänka sig det här, det var 100 diplo points istället för 123 administration points. Så det var ju liksom billigare på något jävla hokus pokus sätt där. Så jag lövar det går ihop. Bara ni lyssnar på min matte och skiter i allting som heter logikens lagar så fungerar det. 5 minuter, ja men ta 19 kronor, vad fan.
Oj, family ties. Ja, Ryssland tycker om mig mer. Kan inte jag typ få en personlig union med Ryssland? Det hade varit mycket trevligt. Jag hade supportat det faktiskt. Om vi bara skulle kunna möra med. Titt, vi är till och med... vi är ju samma dynasti till och med. Det betyder att vi kan få en personlig union ifall det bara råkar dö lite folk. Är det nu man kanske ska gå in här och stödja lite revolter så han blir tvungen att skicka ut sin general? Thinking face. Tjenare danska jävel, sitter du och springer här uppe? Du, jag rekommenderar inte att springa upp hit, det är kallt och för jävligt. Så, vi dödade hela armén. Och glory seeker, nej det var en enstaka jävla banditer som överlevde. Ni är fan i min provins där jag ska ockupera. Det här är mitt land och ingen annan. Kan vi göra så? Perfekt, då kan vi carpet siege den här jävla banditen. Åh, det råkar dö igen, perfekt. Det var ju revoltarmé här. Okej, apparently we killed the revolt. Ja, vi fortsätter att carpet siege här, för de är fortfarande ockuperade där. Punch fick jag hitta fram. Just det var därför vi faktiskt slängde in flotta. Men då gör vi väl helt enkelt så att vi stänger in den här jäveln. Då får du fan inte lämna det här området. My bad. De ockuperar faktiskt en provins här. Shit, då måste vi vänta ut dem och bli färdiga med det här jävla kriget. De här räckte inte riktigt för att ta ner huset helt och hållet. Vi skulle egentligen vilja ha våran flotta där istället, men whatever. Jag blir irriterad här. Ni kommer ju inte ta provinsen, men ni får fan avsluta era krig, för då kan vi bara gå in och äta upp resten av dansken. Hej, Ryssland, du verkar inte vinna överlägset, vilket är väldigt bra på grund av att då kommer det inte bli konflikter med mig. Men vi kan avle Ryssland och bli en union. Om jag dödar min egen monark då, kan vi inte bli en union då? Det kanske inte fungerar på det viset. Om jag gör dem rival då kan jag inte få claim dem, men samtidigt kan jag vinna ett claimkrig mot Ryssland. Om vi ställer tillräckligt stora med kanske vi faktiskt kan skrämma bort den där armén så fort vi blir färdiga med den här banditen. Så vi har ingen anledning att ha flottan kvar här utöver att vi sitter och snor lite pengar från Holstein som vi använder här för att få den extra scoren där. Så kanske han känner, hemsk svensk. Golden era för Würzburg. Ja du, den är inte riktigt för oss. Den kommer vi absolutismen då. Jävlar, ska vi veta hur... Fan, vi måste ockupera det här. Men de kommer säkert att fly. För jag menar, vi är färdiga med den här dreten. Kram hit igen, vad jävel. Och kanske fortsätt med... Ah, shit. Nu börjar det bli... Ta 10 här också, men whatever. Vi fick väl någon enstaka point. Vi skulle kunna investera lite i trade här för att må lite bättre. Eller så gör vi vår... Ja, vi kan investera lite i war, för det är ju liksom ingen timer. Den blir inte fastlåsen där som ett jävla abonnemang som du måste betala en viss tid. Utan han sitter ju, kan byta när som helst. Om vi bara sätter igång den precis innan vi går ner här till Mr. Danskeland. Så kanske de lämnar precis som de gjorde här. Och så går vi in och ockuperar mer. Och kanske förstör lite extra danska byggnader. Ja, det är som musik för mina öron. Vi kanske faktiskt borde investera i en enstaka kanon. Skulle egentligen vilja döda den där nere. Men vi får helt enkelt ta lite attrition där. Det är inte mycket attrition vi tar. Ni är inte färdiga med det. Är ni två olika krig, danskjävel? Eller fan håller ni på med? Ja, nu är det det. Men det försvann. De kanske pissar ut om enstaka här. 10% perfekt. För den där börjar bli smärtsam. Men vi kommer ligga först. Troligtvis majoriteten av tiden som kommer snart här. Och det är fucking printing press. Men det är 20 år kvar där. Vi får i alla fall hoppas att vi ligger först på det. För jag menar, vi är ju protestant och sånt. Och vi har ett reformation center. Väldigt stort att vi kommer klara att faktiskt få den första provinsen som blir automatiskt konverterad. Om vi inte får den så blir automatiskt konverterad så kommer vi ha alla provinser som nonstop tickar hela tiden. Vilket vi basically kommer peka finger åt alla andra länder som tror att de är nu. Kan det här gå lite snabbare den här gången? Jag vet att jag inte har en enda jävla jolle som är användbar här nu. Och kan Hamburg dra härifrån? Jag har ingenting där inne att göra. Vi kan faktiskt stänga en del Kalmar nu. Och Bohuslän. Vi behöver inte försvara Bohuslän. Vem fan bor ens där? Så, alla provinser nerklämde. Ryssland är fortfarande inte, och de vinner inte stort, vilket är perfekt. För det betyder att de inte är allt för starka. Vilket betyder egentligen att jag skulle kunna ta en allians med Litauen här och döda skiten. Kast ut din knug där snart, masken, så han kan dö, så det blir perfekt. Trade efficiency eller shoot a freight, alltså, vad känner vi mest på? Vi känner jävligt mycket på production, så vi tar taxation. Så får vi mycket bättre. På att vi kan få 10% mer på den där 3 kronorna eller 10% mer på den där 6 kronorna. Om jag avrundar dem då så kanske det blir lite mer. Religious civil disorder. Det känner vi inte till. Det gick så jävla smooth för det här landet så det är helt underbart. Säker på att ni inte vill lämna det här uppe. Jag har lust att ställa en enstaka bandit där som bara håller öga. Jävlar vad dyrt det är med Sverige. Men det är faktiskt bara på grund av att Sverige är ganska overpowered förutom hela Rysslands konceptet då. Att det faktiskt existerar. What the fuck? Ska jag ockupera här? Vad är det här nu då? Vi vann det där kriget. Fick vi någonting? Litauen will cede 3 stycken. Och vi fick en enstaka krona. Och nu hopp. Du är bäst. You owe me favor här. Jag vill ju ha de här provinserna egentligen. Men
Beggars can't be chooser, we are kin. Ja, det är jävligt bra att vi faktiskt är släktade. Det är så förbannat bra. Speciellt att han kanske någon gång i framtiden kommer och åker ramla av pinnen och dö. Vi tar prestigen här, snor på oss lite military points. Vilket jag vet kanske blir tillräckligt för teknologin, ja, som vi ligger efter som in i helvete. Vi gör så, vi gör så. Vi behöver inte bry oss om legitimacyn. Det här måste vara 25 var för att vi skulle kunna demand. Ja, tyvärr nog. Så egentligen skulle vi kunna ge dem en extra provins för att lösa den situationen. Jag tänker inte demanda någonting för att de här blir färdiga med sitt krig. Så ni kan fortsätta att göra devastation här, för ingen bryr sig om den här förbannade provinsen. Vi får inte låta det bli ett nytt år, för då kan det bli problem. Fucking Polen!